your smart mouth, drawing me in and you kicking me out. I've got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. 'Cause what's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. I give my all to you, you give your all to me, 'cause you're my end and my beginning, even when I lose some winning, 'cause I give you all. All of me. Varsågod, Juri Stålrup. Mycket bra. Okej. Okay. Oj, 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 oj. Varsågod, Nicky. Mm-hmm. Vad bättre med partytema, måste jag säga. Ja, vad jobbigt det här. Jag ska bara samla mig lite bra i. Jag måste säga att man blir faktiskt väldigt, väldigt stolt. Framförallt också för att liksom få följa och se din utveckling. Och alltså, det är så underbart att se att du har hittat tryggheten i din sång som gör att du kan kliva upp här ikväll och leverera den här låten till dina mor- och farföräldrar på det här sättet med sån innerlighet. Mm. Alltså, det berör verkligen på djupet. Hur fint sjunger Brian egentligen? Det där är... Jag vet inte vad jag ska säga för någonting. Det är så att det här är ju smått perfektion. Liksom. Du har en röst som är så len som sammet. Du sätter varenda ton. Jag vet inte vad det är för isländsk liksom, dunderhåning du har tagit eller vad som helst. Men du ska verkligen gå hem ikväll och känna, fy fan vad jag är duktig. Förlåt att jag svär igen, jag ska sluta med det. Fy vad jag är duktig. Det är jävligt bra att du svär ändå, för att du känner att du menar det. Jag gillar det. Ja, jag menar verkligen att det är något. Det här var en fin stund. Dessutom, en sån fantastisk sångare som John Legend. Det är där du sätter det. Och du lägger ditt hjärta på golvet och ser vad bra. Allt är bra. Bra! Allt är bra.